Vi ska nu titta på hur Arrayer fungerar i JavaScript. Arrayer är en av de absolut vanligaste typerna att lagra data på. Om ni ser en Array som en form av en byrå, en speciell byrå där alla lådorna är numrerade från noll och uppåt. och I den här byrån så kan du bara lagra en typ av sak i alla lådor. Om du till exempel har skapat dig en strumpbyrå så kan du då bara lagra olika former av strumpor i alla dina olika byrålådor. Om du tänker dig att du vill dra ut den tredje lådan och plocka ut de strumporna som finns där eller om du vill stoppa in en strumpa i låda nummer tre så använder man då rejer för detta. Så se rejer som en form av lagringsbehållare mycket likt en byrå där varje plats i rejen kan innehålla någon form av värde. Låt oss säga att du skapar en Array som lagrar 10 heltal. Då kan du då med hjälp av en Array-operator som är den här med hårda parenteser komma åt de olika platserna, de olika lådorna i din byrå. Tänk på att när vi arbetar med Arrayer så börjar vi alltid räkna på noll. Så den första lådan har inte plats nummer ett utan den har plats nummer noll. Den femte lådan har således plats nummer fyra i RINNER-RAY. Så tänk på det. Det är ganska vanligt att man, att man gör fel på den här plus minus ett problematiken som finns där. Så det kommer att handla om Arrayer nu och så länge ni tänker på att se Arrayer som en byrå innehållande olika många lådor och varje byrå kan bara lagra en typ av sak. Om du till exempel vill lägga en mössa så kan du inte lägga en mössa i din strumpbyrå. Men det visste ni sedan tidigare. Nu blir det Arrayer.